Hej allesammans och varmt välkomna till en ny mukbang. Kul att ni är här. Det känns dock som att jag har pratat med er så mycket på senaste. Och det är ju tack vare den här sändningskanalen som jag har skapat på min Instagram. Är ni inte med i den så you're missing out. Alltså jag uppdaterar flera gånger per dag där. Och snackar med er och det är typ det mysigaste jag vet. Och det är ni som är med i den här sändningskanalen eller chatten. Som har varit med och påverkat innehållet till den här videon. Så det är alltså folket, det vill säga mina favoriter i Showboys värld, som min chatt så fint heter, som har skickat in frågor och ämnen till den här mukbangen. Så vi får se om det blir lite annorlunda frågor. Jag har skummat igenom lite och det känns som att det är typ lite djupare frågeställningar och sådär. Så det känns spännande. Kanske blir lite en annan vibe på den här mukbangen. Men nu kurrar min mage. Och jag har då beställt sushi igen. Men det är för att jag, alltså ni får rätta mig om jag har fel. Men jag har verkligen uppfattat det som att ni helst ser att jag äter sushi i mina mukbangs. Men skulle ni ha något förslag på mat eller restauranger som ni vill att jag testar i framtida mukbang, så don't be shy. Och eftersom jag beställer sushi i många av mina mukbangs, så ser jag i alla fall till att försöka beställa från olika sushi-ställen. Så att den här sushin vi ska smaka i oss idag kommer från Vanadis sushi bar. Där ser ni. Vanadisvägen 44, så vi får se. Jag har ätit den här någon gång tidigare vet jag, men jag minns inte exakt vad jag tyckte. Det här är deras panko roll. Det är alltså friterade tempura räkor, avokado, gurka, gräslök, het majosås och rullad japanskt ströbröd. Och det här ser ni att det är vanliga lax nigiri. Och så har jag med en Coca-Cola Zero koffeinfri. Oh. Just det, det är så det blir. Oh, jag är så hungrig. Låt oss ta en liten rulle. Gud, de är stora. That's what she said. Jag gillar. God smak. Det var verkligen lite hett i dem också. Det är så ofta rullar heter typ såhär spicy tempura eller spicy tuna eller vad som helst. Men det är inte alltid man känner den här hettan. Men det tyckte jag man gjorde med de här och jag gillar det. Fan vad nice. Vi kollar vad ni har haft på hjärtat här då. Hur är dina tankar kring boende och flytt nu? Ja. De är lite all over the place, as usual. Men jag har ju bott i den här lägenheten sedan januari 2019. Och jag har alltid älskat att bo här. Jag älskar den här lägenheten och jag kommer liksom in i perioder när jag blir som nykär i den. Och jag tror att jag är lite där nu. Dels i och med att det är en ny säsong, så att nu ser man liksom sin lägenhet i lite annat ljus. Nu när det är mörkt och lite burrigt så tänder man mer ljus hemma, man kanske, eller jag lagar mer mat, mer typ grytor och sätter på massa mysig musik. Och då blir jag liksom så här, gud, och jag älskar den här lägenheten. Och också för att jag har ju haft en period när jag har mått lite sämre nu. Och då blir jag typ också så här när jag kommer lite ut på andra sidan att, gud vad min lägenhet har funnits där, tänkte jag säga. Man bara, jag bor i den. Nej, men jag menar, den har liksom, man har gått igenom så mycket känslor i den här lilla lägenheten. Och då blir jag också så här. Alltså du vet, jätteflummigt. Men det är så jag har känt på senaste tiden. Att fan vad den här lägenheten har gjort mycket för mig. Och jag har gått igenom mycket i den. Men samtidigt så känner jag mig kanske redo att släppa taget. Nej, men att börja på en ny kula. Alltså nu när jag är lite på, som sagt, andra sidan av den här livskrisen jag har gått igenom i början av hösten, så känner jag kanske att det är precis det jag behöver. En till fråga. Hur mår du? Tackar som frågar. Jag mår bra. Jag känner som sagt att min livskris, gud, det är sånt töntigt ord, men jag tror att alla fattar lite vad man menar. En period av liksom vilsenhet, självtvivel, bara lite så här, vad fan gör jag med mitt liv och vad vill jag göra med mitt liv? Den perioden är över. Eller över. Jag har väl snarare lyckats vända den till något positivt och till en nytändning. Jag känner mig taggad på mitt jobb igen, vilket är en stor del av det. Och det är mycket tack vare er och att jag
har kommit till den insikten att ju mer öppen och ärlig jag är med er, desto lättare blir allting. Och att jag har förstått det att genom att jag delar med mig och bara är mig själv rakt av, så kan jag faktiskt hjälpa folk. Och där försvinner ju helt enkelt alla tankar och tvivel jag haft om jag verkligen gör någonting som gör nytta och spelar roll. För om jag kan få andra att må bra, då är ju mitt jobb så värdefullt. Så jag känner mig lite på nytt född där. Att jag liksom har hittat det jag egentligen vill förmedla och vad jag vill få andra att känna genom att följa mig. Så det känns skitbra. Mm. Det är så mycket majonnäs på de här laxbitarna. Det är gott, men kanske inte så trevligt att kolla på när det sprutar majonnäs i munnen på mig. Jag vet inte, jag har en bra känsla. Alltså nu, september var en riktigt rutten månad för min del faktiskt. Vilket är ju tråkigt, för det är också min birthday month. Men det blev liksom inte en glad månad för mig det här året. Och det är okej. Men nu är det oktober och jag känner att saker vänder. Vad ser du mest fram emot? Oj, det är en del faktiskt. Det första är Spanienresan som vi ska göra hela familjen. Vi åker den 23 oktober. Alltså mamma, pappa, min bror, barnen, Jennifer. Det ser jag fram emot. Jag har ju knappt alltså pratat med min bror sen i början av sommaren, sen de började sin turné. Jag har ju absolut varit på många spelningar, men jag har ju inte alls fått kvalitetstid med honom, om man säger så. Jag ser också fram emot att börja komma i ordning i mitt kontor. Jag hämtade ju nycklarna dit i veckan. Och än har jag inte en enda möbel, men I'm on it. Det är en process. Vi är i dialog med lite kunder och sådär i samband med inflytt. Så att det är liksom lite business som tar tid. Men att få i ordning kontoret och att börja jobba därifrån. Nyp mig. Sen ser jag fram emot när Alice ska börja jobba för mig. Det kommer ske i början av november. Jag ser också fram emot nästa helg. För då kommer vi på LXA ha vår första fysiska happening ever. Där ni kommer kunna komma och shoppa LXA in real life. Det är liksom ingen galen pop-up butik eller liknande. Men det kommer vara intimt, mysigt och riktigt bra priser. Så det kan ni prälla i era kalendrar. Jag kommer nog gå ut med det här först i sändningskanalen. Så som sagt, you're missing out om ni inte är med. Och ni hittar ju alltså dit genom att gå in i min Instagram-profil. Så står det Showboys värld och en liten chili emoji. Så kan ni klicka där och klicka gå med. Hur har du kommit dit du är idag? Det lugnet det känns som att du har och den tryggheten i dig själv. Gud, sånt blir man ju så glad av. Att jag kan utstråla trygghet och lugn. Det är väl allt man vill liksom. Så tack för det. Men vill påminna om att det här lugnet ni ser nu fanns ju inte för bara 2-3 veckor sedan. Då satt jag ju och hade råpanik och grät varje dag. För att jag knappt visste vem jag var längre. Men jag tog mig igenom det. Och det var nog också meningen. För att jag skulle hitta tillbaka till lugnet och personen jag är nu. Det är very humbling att ha såna där svackor. Och det är därför jag tror att vi har dem allihopa. Men någonstans så bara kommer man till, eller kommer jag till att så här. Jag tog tillbaka kontrollen lite och bara, men vad fan, kom igen nu liksom. Och så bara skrev jag upp allt. Så jag kunde se allt som tyngde mig framför mig. Och så tog jag ett steg tillbaka och så började jag ta en sak taget. Och det är det jag gör när jag mår dåligt. Jag skriver, reflekterar, känner massor. För att sen komma ut på andra sidan. Med mer klarhet och ett inre lugn. Det känns som att jag måste ta en icke-djup fråga snart innan vi somnar allihopa. Vilka poddar lyssnar du på? De jag lyssnar på varje vecka. Det är Surret. Not Funny Anymore. Det Skaver. Är det bara vi? Alex och Sigge. Matilda och Andrea. Ursäkta. Rullar vi? Mm, det är nog de jag lyssnar på kontinuerligt. Och sen så lyssnar jag på Värvet ibland. Jag tycker att det är någon intressant gäst. Ja, nej, det var väl typ det. Jag har
börja lyssna på, Lucky har ju en ny podd med sin vän Carl. Nu har de bara släppt ett avsnitt, men den kommer jag nog lyssna på kontinuerligt. Jag gillar ju Lovisa, jag har ju följt henne på YouTube i så många år och jag tycker att hon är en frisk fläkt. Och Carl har jag inte känt till sen tidigare, men han känns ju toppen och skitrolig. Så att det känns som att det kan bli en bra duo. Dina fem bästa tips för att få en så mysig och härlig höst som möjligt. Gud, vilken mysig fråga. Men fem tips, så där kan jag inte säga att jag blir stressad, att det måste vara fem. Men vi ska se vad jag kommer på. Alltså det är såhär, tända ljus, man bara ja. Men det är ju också typ det första jag kommer på. Och allt blir mysigare med tända ljus. Alltså jag tänder ljus varje morgon, för att nu är det ju mörkt. Numera, när man går upp. Jag tänder ljus varje kväll. Det är ju liksom det bästa sättet att romantisera mörkret, skulle jag säga. Så det är faktiskt ett legit tips om ni nu inte gör det. Mm. Sen min kompis Klara och jag bor väldigt nära varandra. Alltså vi är väldigt bra på så här spontana träffar. Typ att gå en promenad eller gå och ta en kaffe ihop. Eller gå och ta ett glas vin på kvällen. Och det är så små saker. Men det gör ju liksom att vardagen känns lite roligare. Och att man liksom inte sparar allt sånt till helgerna. Ja, man kan skriva listor. Det här har jag fan gjort med två olika vänner. Att man skriver liksom en lista, en liten höstbucket list typ. Vad man då själv eller tillsammans med sin kompis vill göra under hösten. Jag är en här med Cornelia som heter Höstmyset säkrat. Och då har vi skrivit upp typ så här spelkvällar, Bio Kapitol, vilket är en supermysig biograf. Där man kan liksom äta och dricka bubbel och hej och dubbeldejter, middagar hemma, drinkkväll. Eller drinktävling, bowl, shuffleboard, weekends. Och sen har vi också skrivit upp lite restauranger och barer som vi vill testa. Nu har jag käkat upp lite läppglans, ser jag. Men en sån grej kan ju verkligen vara så här, vara nice. Och en liten så här motivationsgrej för hösten. Och när man inte vet vad fan man ska göra, då går man in på den här listan. Och så här, bjud hem folk, bjud över folk. Det här ska jag också bli bättre på. Men jag är ju så jävla jobbig när det kommer till sånt. För att då vill jag liksom att allt ska vara så jävla planerat och det ska ju vara så städat som det aldrig varit förut hemma och jag ska ha lagat en gourmetmåltid och jag ska ha, ni vet, man tror att ens vänner har värsta förväntningarna av att man bjuder hem dem, men i själva verket så vet man ju att man bara blir glad av att bli hembjuden till någon. Det behöver inte vara avancerat, men bara bjud hem folk. Beställ sushi. Gå och hämta pizza, men ha folk över, umgås, skratta, ät gott, drick gott, ha långa, djupa samtal, spela spel, alltså det är ju sånt hösten är till för, eller hur? Det är ju det, ja vi är inne mer nu blir det lite kallt och det blir lite ruggigt, men då har vi väl så jävla mysigt inne istället då. Vi ska inte sluta umgås bara för att vi inte kan vara ute på festival, så tänker jag lite grann. Kan inte ni också lämna era bästa höstmystips här nere i kommentarsfältet. En fråga jag är genuint intresserad av att höra i en mukbang. Hur känner du att ditt liv förändrats i och med offentligheten? Finns det något du undviker att göra på grund av risker och så vidare? Risker? Nej. Däremot kan det väl finnas saker jag undviker att göra för att jag bli obekväm typ. Det känns också som att det är så svårt att prata om det här utan att låta dryg typ. Men jag har ju märkt att jag tycker att det är jättejobbigt att vara på stan på natten. Och på vissa nattklubbar och sådär kan jag känna mig uttittad ibland. Och det är många gånger folk kommer och liksom slänger upp kameror och jag vet inte, sist jag var i stan så var det någon som började göra en TikTok-intervju med mig i farten typ, fast jag inte hade gett mitt medgivande. Nej men alltså att det, nej men i lite sådana tillfällen kan jag känna att min integritet blir lite utsatt. Vad säger man? Och jag tycker att det är jobbigt för att det sista jag vill att jag ska uppfattas som dryg eller oskönt på något sätt, men folk måste också lära sig skillnaden på att man är dryg eller om man bara är obekväm och stressad liksom. För mig är det inte och kommer aldrig vara naturligt att någon man inte känner mer eller mindre slänger sig över en utan att hälsa eller introducera sig eller fråga om tillåtelse för att ta bild eller video eller vad det nu kan vara. Då blir jag obekväm och då kommer inte jag, och det kan inte jag liksom dölja. Och då blir jag lite så här rädd typ för vår samtid och liksom så här, vad händer med hej?
hur mår du? Alltså du vet såhär, och nu blir jag ju rädd att det här ska tas på fel sätt, men jag måste liksom kunna uttrycka mig om det här utan att få någon dryg stämpel. Hur tror du att ditt liv ser ut om 10 år? Vad vill du ha uppnått? Vart bor du? Vad gör du? Ja, sådana här frågor får jag lite stress av. Men alltså om 10 år, vad är jag då? Då är jag 34. Ja, då hoppas jag att jag har hittat en partner som jag mår bra med. Och att vi har ett barn. Eller 2. Jag hoppas att alla i min familj och i min närhet mår bra och är pigga och krya och friska. Jag hoppas att jag bor någonstans lugnare, tror jag. Jag tror jag kan ha sagt att jag inte ser mig flytta från Stockholm. Men jag tror fan det. Alltså sen när jag skaffar familj, då kommer jag nog vilja bo någon annanstans. Och ha hus och tomt. Jag tror att jag någon dag kommer känna att så här, nej, nu vill jag slow things down. Nu vill jag ut på landet. Jag tror att de här tankarna också kom lite i och med den här livskrisen. Att jag var så här, för första gången lät mig själv tänka att typ så här, Stockholm kanske inte är för mig. Det är för mig nu. Jag trivs jättebra här nu. Jag älskar Stockholm. Men det betyder inte att det är här jag kommer bo resten av livet. Och då ändras min inställning lite och så blev jag typ ännu mer taggad på att bo här nu, för att det kanske inte är för alltid. Jag kanske bor här i mina 20s och har the time of my life på många sätt. Men att sen kanske jag rör mig härifrån. Och då kan jag berätta för mina barn i framtiden att ja, mamma bodde i Stockholm mellan 20 och vad det nu blir. Och då gjorde jag det här och jag hade så kul. Och jag var på de här ställena och lalala. Alltså förstår ni, Stockholm kanske bara är till för mig en viss tid. Och den tanken tycker jag inte längre är skrämmande, utan snarare spännande. Att jag kanske hamnar någon annanstans till slut. Mm. Har ett otroligt stort kontrollbehov och är dessutom introvert och blyg. Vilka är dina 3 bästa tips att våga mer, men också kanske trivas med att jag är som jag är? Oh, I feel useless. Det här är sån jävla balansgång. För att man matas ju hela livet med att man är bra som man är och man ska vara sig själv. Men samtidigt så förväntas man ju också konstant gå utanför sin comfort zone och man ska utmana sig själv och man ska utvecklas. Och jag själv har ju tampats jättemycket med det där, speciellt inom mitt yrke och min bransch. För att jag känner ofta att det inte finns så många som är introverta och ja, men lik mig. Jag har ju känt mig udda många gånger och jag har tänkt i banor som, varför inte jag som alla andra? Varför inte jag mer som den här personen? Varför vill inte jag göra det här som de gör? Varför blir jag obekväm? Varför blir jag trött? Och jag har väl kommit fram till att så här, istället för att försöka ändra på mig själv, vilket skulle vara en livslång process och det skulle inte vara för min egen skull, och istället för att försöka jobba bort vissa delar av mig och vissa, ja men försöka jobba bort hur jag är och vem jag är, låt det bli min nisch då. Låt mig vara den udda, den annorlunda, den som inte passar in. Då sticker jag i alla fall ut. Denny. Man kan göra sina svagheter till styrkor, eller man kan snarare börja se sina svagheter som styrkor. För vem är det som har sagt att det här är svagheter? Gud förlåt, min kamera dog. Det var ju jävligt rude, mitt i mitt speech liksom. Jo, med allt det här sagt så menar jag ju inte att man ska sluta utmana sig själv eller utvecklas eller ta nya kliv framåt. Men det jag menar är väl att man kan göra allt det utan att ändra på sig själv. Är det någonting som får dig att känna att du måste ändra på dig själv eller vara på ett visst sätt som inte känns rätt eller vara på ett visst sätt som inte är du, gör det inte då. Why the fuck? Vad skulle det vara bra för? Jag måste stoppa mig själv där. Jag vet fan knappt vad jag har sagt i den här videon. Det känns som att jag har haft så långa utdragna svar på varandra frågor. Jag vet inte. Något. Jag hoppas att jag sa någonting vettigt. Ni hade ju så jävla bra frågor. Jag är sjukt tacksam i alla fall för er som ställer frågor. Och till er som är med i Showboys värld. Och till er som kollade på den här videon. Tack för att ni finns. Tack för att ni är ni. Och tack för att ni låter mig att vara jag. Cheesy but true. Okej, puss.